Sådär, då ska jag beräkna det här. Jag ser att jag har samma bas här. Det här är potenser. Så då kan jag använda mig av potensregeln som finns här. Så jag får fyra upphöjt till den exponenten. Adderat med den exponenten som är minus 5. Olika tecken, så här blir ju ett minustecken, så jag får 4 upphöjt till 3, minus 5 där då. 3 minus 5, det är minus 2, så det här är lika med 4 upphöjt till minus 2.